Välkomna tillbaka, gott folk. Då har vi ett pass fram till lunch med stort fokus på skogen och kanske de arter som lever i brukade skogsmiljöer. Och då så skulle jag vilja hälsa upp på scen Magnus Pettersson. Välkommen upp på scen. Tillsynsspecialist på Skogsstyrelsen. Och du ska tala under rubriken Vad händer nu med hantering av fynddata i skogsbruk? Och ska vi se, har vi en... Du har den redo. Jajamensan. Då är ordet ditt. Tack så mycket. Stort tack för att jag fick komma hit och prata lite om det här ämnet. På en kvart ska jag försöka dels prata om hur vi jobbar med artdata i tillsynsverksamheten, men också beröra just det här som har hänt egentligen under en längre tid, men där under våren har varit väldigt intensivt kring rättsutveckling och diskussionen kring rättsutveckling. Men jag ska försöka koppla det till just användandet av data i alla fall. Och jag tänkte börja med att prata bara kort om just det här med GIS-data som ju är... Det har funnits väldigt länge. Man börjar prata om begreppet GIS-data och man har sett väldigt mycket möjligheter. Vi ser väldigt mycket möjligheter med GIS-data på Skogsstyrelsen, självklart idag. Men det här är verkligen ett stort behov vi har av miljödata i brett perspektiv. Och det är i alla våra verksamheter. Det är såklart inte bara tillsynsverksamheten, utan det är områdesskydd, ekonomiska stöd, uppdragsverksamheten och så vidare. Och det är ju, finns en otroligt mycket databaser och att ösa ur. Vi har ju till exempel skikt som kontinuitetsskog, marktäckedata, rasskred och slamströmmar. Och det här är några exempel på skikt som jag tycker är speciellt häftiga för att det är ju en mängd data man sätter ihop och förädlar på något sätt, ökar förädlingsvärdet av den här datat och gör det ännu mer användningsbart. Men bland de här så är givetvis data från artportalen med och är oerhört viktigt. Peter pratade om en skattkista här tidigare och det är ju verkligen vad det är. Och just, jag ska bara nämna också att GIS-datan är ju viktig. Just när vi pratar om tillsynsverksamheten så har vi ju som myndigheter när vi handlägger ärenden så ska vi göra det snabbt, enkelt och kostnadseffektivt. Och då blir GIS-datat och data från artportalen väldigt viktigt. Men sen är det också en skillnad egentligen i alla organisationer i den effektivisering som har skett. På 80-talet, 90-talet ungefär hade vi 2300 anställda på Skogsstyrelsen. Idag är det 850 och alla av de här 850 jobbar givetvis inte i den här linjeverksamheten ute i fält och så. Så att vi är oerhört beroende av GIS-data. Jag tänkte visa en bild här på demografin, var folk bor i Sverige. Det är rasterdata om 25 gånger 25 kilometer. Nej, det är inte alls det. Det här är en bild om var folk bor i Sverige. Det är från SCB. Den första bilden jag visar, den utsökning jag själv gjorde i artportalen. Jag testade att söka på fåglar och på hela landet. Och det här är alltså antalet artfynd då, i den här mer gul, orange-röda bilden. Antalet artfynd då, i de här rasterna. Men det är väl nästan som man statistiskt kan dra, det direkt korrelerar var folk bor i landet då. Man kan se då Malmö, Göteborg, Stockholm. Man kan till och med skönja Östersund där i mitten av landet i den här kartan. Det som sticker ut är väl Gotland möjligen, Öland. Där bor inte alls så där mycket folk, men det finns ju väldigt mycket spännande arter där såklart. Endemiska arter bland annat också. Men jag vill, det här är ju inget alls uppseendeväckande, ingen speciell poäng jag vill göra det här. Det är helt fullt naturligt att där folk rör sig i skog och mark, i naturen, det är ju där man gör de här fynden, de här värdefulla fynden som vi kan ha användning av. Men det skapar ju dilemman för oss som myndighet därför att jag behöver knappast säga på den här konferensen att det till exempel norra inland att det inte skulle finnas fåglar till exempel där, utan det gör det givetvis. Det här är ett dilemma för oss. Vi ska ju åstadkomma
med alla medel vi har en lika behandling av inte minst de markägare som vi utövar tillsyn mot. Och det här ställer stora utmaningar. Och jag tycker det är väldigt hoppfullt när man hör bland annat Peter prata om AI och att man ständigt fortsätter att jobba med data. Det är så att vi kommer aldrig veta vad alla arter finns geografiskt, vad de har, alltså få positioneringar på arter. Vi kommer kanske aldrig heller förstå hur alla arter, vilka behov de har ekologiskt. Däremot måste vi fortsätta jobba med strukturer. Vi kan inte bara fokusera på arter. Så just det här arbetet med att identifiera strukturer, livsmiljöer och jobba kanske med AI och den typen av förädling ser vi att det är oerhört nödvändigt för att både uppnå en lika behandling men också att verkligen få till ett bra skydd för arter och få till ett artbevarande i bredare bemärkelse. Vi får in ungefär 70 000 anmälda skogsbruksärenden per år. Jätteutmaning också för oss på Skogsstyrelsen. Lagstiftaren har pekat ut att det just ska vara anmälningsplikt och inte tillståndsplikt för de här. Tillstånd behövs ju för avverkning till exempel i fjällnära skog och av ädellövskog. Men merparten av våra ärenden det är anmälningsplikt på dem. Vi är inte riggade för att kunna handlägga alla de här ärendena så vi måste jobba återigen med GIS-data och artdata då, för att prioritera på bästa sätt bland de här ärendena och handlägga de ärendena som vi bedömer som viktigast. Vi har kopplingar till, som vi redan var inne på tidigare föreläsare, mot Artdatabankens databaser. Otroligt bra, ett jättebra samarbete med Artdatabanken där och det kommer fortsätta med. Men vi har fått kritik för de urval vi har gjort för att sortera datat. Och till viss del med all rätt. Det är jätteutmaningar här och våra tekniska system är inte fullständiga. Men tack Deborah för att du redogjorde fram med API. Det ska ju göras förändringar i API och vi hoppas på att kunna få ännu bättre möjligheter att göra ett mer flexibelt urval för att bli ännu mer pricksäkra. Så här kan det se ut. Det här är inte från vårt system. Det här är ett urval ur artportalen. Och där kan man ju presentera fynd på olika sätt. Det här är en form av prickkarta. Man ser några cirklar kring de här punkterna och det anger ju precisionen i positioneringen. Och här är det också då utmaningar såklart i att hantera även den sån information. Men det är en handläggare behöver ta ställning till när det gäller fynddata. Och det är ju rimlighet, aktualitet och risk. Alltså rimlighet och aktualitet. Hur den information som följer med det här fynddatat, artdatat. Är det sannolikt att den här arten finns just på den här platsen? Är det något som kan förväntas i den här aktuella naturtypen? När registreras det här fyndet? Vilken del av året? Är det en fågel till exempel? Är det ett födosök under vintern eller är det inom häckningstid den här arten har registrerats? Men sen inte minst risk blir jätteviktigt. Finns det alltså en risk att den här skogsbruksåtgärden kan påverka arten på ett förbjudet sätt enligt artskyddsförordningen som vi är satta att utöva tillsyn över? Det här görs ju då i en utredning av en handläggare och en handläggare kan behöva kontakta en rapportör också. Den möjligheten finns när det finns kontaktuppgifter i artportalen och där är det många som är behjälpliga till vardags med att precisera och kunna redogöra för det här fyndet, vilket är till stor hjälp för oss. Men sen är det också, det här är ju ett första steg i utredningen. Sen i och med att vi har beslutat på Skogsstyrelsen att hantera ärenden enligt artskyddsförordningen i miljöbalken så kommer vi ännu mer engagera markägarna. Och det är fullt rimligt, det är markägarna som kan mest om den skogsmark de äger. Handläggningen ska ju mynna ut sen i ett beslut och det är det minst ingripande föreläggandet av skyddsåtgärder för skyddet av en art. Det är det vi ska åstadkomma. Och det är tack vare artdata helt enkelt som vi kan
bli ännu mer precisa än vi var tidigare innan vi hade de här möjligheterna till uppkoppling mot artportalen. Jag tänker avrunda lite grann och prata om rättsutveckling också och användning av artdata. Det är säkert fler av er som lyssnar som känner till att för drygt ett år sedan kom det en dom i EU-domstolen. Ett fall som kallas för skydda skogen. Och som utgången av det här domstolsbeslutet i EU-domstolen var glasklart när det gällde arter som är prioriterade i bilaga 1 till artskyddsförordningen. Med beteckningen stort N och litet N. De här har ett strikt skydd på individnivå och det går inte, det är inte längre möjligt efter den här tolkningen som EU-domstolen gjorde då, att sortera mellan arter utifrån bevarande status. De ska ha ett strikt skydd och deras, den miljö de behöver, den för, till exempel växtplats eller fortplantningsområden, ska skyddas. I och med det så blir det självklart så att vi får använda datat på ett lite annat sätt. I sin tur har haft en rättsutveckling i de svenska domstolarna. Vi har haft domare i mark- och miljööverdomstolen som konstaterar att vår egna lagstiftning och artskyddsförordningen som ju implementerar de här EU-direktiven, den gör ju inte skillnad då på fåglar och andra djur. Så fåglarna får ett väldigt omfattande skydd i med den här tolkningen som domstolarna gör. Vi har ett antal domar sen som har följt under det gångna året från mark- och miljödomstolar som är den första instansen i den här hierarkin. Vi får ju inte den här vägledningen riktigt från en första instansdom. Det blir inte prioriterade domar på det sättet. Men vi har fler och fler domar kommer som där utgångarna i mark- och miljödomstol går i den här riktningen. Att fåglarna får ett mer strikt skydd. Det här påverkar ju självklart också hur vi använder data om fåglar i artportalen. Vi har också en enrättsutveckling där det har gjorts vissa uttalanden kring vilken utredning som kan krävas av fåglar och kanske vissa grupper av fåglar. Återigen första instansdomar, men det kan vara så att fåglar som är mer generalister kan kräva mindre utredning och man kan behålla en ekologisk funktionalitet med viss anpassning och åtgärd på ett mer övergripande plan då. Men det här befinner vi oss mitt i kan man säga. Och regeringen har ju nu sagt att man ska göra en översyn av artskyddsförordningen. Man har också sagt att man ska göra en översyn av delar av miljöbalken. Det har ingen kännedom om vad det här kommer innebära. Och om jag ska ändå göra en personlig form av analys och uttalande kring just där regeringens översyn, hur domstolarna nu kommer döma det här, så säg att den som lever får se. Tack för mig. Tack så mycket, Magnus. Och du får ju vackert stå kvar här, för vi ska fortsätta alldeles strax med en liten diskussion på det här ämnet. Men Mark kanske har fått några frågor direkt ställa till dig som vi kan börja med. Välkommen ombord, höll på att säga. Du kan stå här, för jag tror att vi kommer få plats vid det här bordet. Så att kommer in frågor sen till fortsatta samtalet så är det här en bra plats, tror jag. Mm. Ja, vad säger du Mark? Har det kommit någon fråga? Det har kommit ganska många frågor faktiskt. En hel del kring det här med information som finns i systemen och hur, vad som händer nu när själva nyckelbiotopsbegreppet är ifrågasatt. Men just den informationen som ligger bakom är ju väldigt värdefull och är ju information som man som myndighet och som skogsägare behöver ha tillgång till. Hur hanteras det nu? Eller är det information som vi har som staten har betalt för oss som vi sållar bort i dagsläget? Mm, jättebra fråga. Jag får börja säga att det här är inte riktigt min bakgård och expertområde, just inventeringsverksamheten hos oss. Men det är precis som du säger, det är oerhört mycket arbete och resurser som har lagts ner på nyckelbiotopsinventeringen. Det finns mycket värdefull information i den här databaserna.
Inte minst andra arter än fåglar. Fåglar är ju mer representerade kanske i artportalen än vad vi har i nyckelbiotopsinventeringen. Det har en lite större bredd då, om jag får säga så. Jag har fått veta väldigt nyligen att det ser väldigt hoppfullt i alla fall ut att vi kan få till en överföring av själva artfynden till artportalen. Så vi hoppas att det verkligen går i hamn. Tack. Vi hinner med en kanske innan vi utökar deltagarna på scenen här lite grann. Ja, då kanske det kommer en lite filosofisk fråga kanske. Eller du kanske har ett jättetydligt svar på det. Det sägs ju väldigt ofta att markägarna är de som kan sin skog. Vad finns det för belägg för det? Och stämmer det när det gäller arter och naturtyper och så? Jättesvårt att ge ett generellt svar därför att markägarskaran är ju oerhört heterogen. Det finns en oerhört bredd bland markägare. Och utan att jag har gjort några stora undersökningar så törs jag ändå på så att det är många som såklart är väldigt intresserade av naturvård, naturvårdande skötsel och arter. Men det som jag ser stora behov av och som vi har behov av på Skogsstyrelsen, det är ju att vi kan tillgängliggöra ännu mer information, miljöinformation, och även för då såklart markägare. Och att i samband med det att markägare också får möjlighet att lära sig ännu mer om kanske vilka krav som ställs på en själv som markägare. Och att man då kan lära sig att använda det här artdatat för att kunna ge kloka beslut helt enkelt i sitt brukande. Tack så mycket. En applåd till Magnus till en början. Tack.